Ekipagen, de sju bakom startbilen, 100 meter kvar till start. Utifrån 3 Magical Time, 5 Keyword. Med invändigt 2 Latin Lover Helvin, just nu 4:e sjuönas Spartacus. 3 Magical Time har ledningen där bakom, 2 Latin Lover Helvin, 5 Keyword. Bakom Keyword, sjuönas Spartacus, med invändigt 6 Just Before Midnight. 500 meter, kilometertiden 15,8. Anför gör 3 Medical Time i ryggen, 2 Latin Lover Helvin i andra spår, 5 Keyword, sjuönas Spartacus. Tredje på innen, 6 Just Before Midnight, det är som 3 i andra spår, 1 Ernest med på innerspår, även 4 Selected Time. Man har dämpat farten där fram i ledningen, 3 Medical Time, utvändigt 5 Keyword, med 3 Medical Time i ledningen, kilometer tiden 19,7. Vi ska alldeles strax ut på slutrundan bakom ledande 3 Medical Time, 2 Latin Lovely Helvin. Sjuönas Spartacus är där i andra spår, följs av ett Ernest, invändigt läge för duon 6 Just Before Midnight, 4 Selected Time, 3 Magical Time ut på långsidan i andra spår, 5 Keyword, sjuönas Spartacus i ledaryggen, 2 Latin Lover Helvin. Så är ställningarna här med 600 meter till mål. 3 Medical Time, 5 Keyword utvändigt, paret bakom, 2 Latin Lover Helvin, 7 Önas Spartacus. Tempohöjning, 3 Magical Time, 5 Keyword utvändigt, provar i tredje gör, 7 Önas Spartacus. Vi är här i utgången av svängen, invändigt 3 Magical Time, 3 Magical Time. Här kommer sjuönas Spartacus en bit ut i banan. 3 Magical Time, sjuönas Spartacus närmar sig den sista biten in mot mål. Detta är önas Spartacus, men hårt.